Tjena tjena allihopa, välkomna tillbaka till ett nytt episode av Jasp. Det här är Mighty Shaggy och idag så spelar Loophole. Loophole blev en... det blev en som en request av en person som heter The Lime Guy. The Lime Gaming Guy. Han finns med i kommentarerna på en av rummen eller ifall ni vill veta vem det är. Exakt. Så, men tack så jättemycket för att du requestade gaming i alla fall. Guy Note, kommer ihåg att det stod bakom honom. Det är bakom... skitsamma. jag har skatt magi och glädjetjuvar. Jag har faktiskt aldrig sett det spelet förut. Om jag är så riktigt ärlig alltså. Det enda jag såg var Rummen Rabalde och Woody. Kommer inte ihåg någonting av det här. I alla fall. Låt oss starta. Ja, vi kör på svår på en gång. Vi drar på. Så, ja. Det börjar som att han sover. Ja, det är ju spännande. Om man ser direkt på grafiken alltså. Shit. Hjälp! Hjälp. Just de gamla svenska rösterna. Åh, gud vad grej. Nu ska vi se, nu ska vi gå upp här. Hur springer man? Nu ser vi. Jag pratar med honom där kanske. Jimmy! Spökgeneralen har kastat en fruktansvärd förbannelse över vårt älskade Broomfrost. Broomfrost? Massvis med föremål har försvunnit spårlöst. Jag tycker alltid de kommer på sådana här namn egentligen. Och nu har alla staden blivit mer lättirriterade än nyskakade koltroll. Koltroll. Blir de riktigt arga? Det brings back memories. Gamla när man var liten. Som ger spökgeneralen ännu mera kraft. Kraft. Yeah. Sätta stopp för det som håller på att hända. Ja, det måste vi. Oj. Gör allt du kan för att hjälpa dig att bli glada igen så att förbannelsens kraft kan brytas. Ja. Fan, låt oss gå. Så, vänta lite, vad finns det här? Oj, jag fick lite gullig drake efter mig. Ah. En liten tygdrake eller vad är det? Det är snörande böcker också. Vad är det då? Men upp då. Böcker om Loopholes historia. Böcker om Loopholes historia. Oh, gud vad intressant. Jag vill veta mer. Inte. Nu ska vi se här. Fan, det snurrar några saker överallt. Mumifierad harling. Harling? Harling? Vänta lite nu. Har... Ja. Har... Är det bebisarna till en... Till en har eller harling? Jag har ingen aning. Skitsam. Vad ska du nu släppa med mig på för konstigheter? Gilla det strör. Bra, min lilla harling. Nu känns allt mycket bättre. Gud vad grejer låter. Åh, shit. Ni känns alltid mycket bättre. Wow. Du fan springer. Kan... Jag undrar om det är samma som de... Som FPS-spelarna tar lite. Ja, det... Ja, det är det. Ja, awesome. Awesome. Men nu vet jag om man springer i alla fall. Ska jag... Jag går och åker med honom. Alltså, han påminner så mycket om... Star Wars alltså. Seriöst. Vad heter den där? Sandfolket eller vad är det? Jag är sur som ett grundlurat koltroll. Du måste hjälpa mig, min eviga vägledare. Mitt vindlingstotem är spåret försvunnen. Och nu går jag vilse. Vart är jag ska gå? Håll käften. Men vad fan? Ja. Vad fan följer du efter mig för? Ge dig nu. Vad är det här för någonting? Är det en tran eller vad är det? Det ser som en tran med en pelikanmun på det. Vad ska jag göra här nu? Ja, jag kör vidare. Ja, en till snurrande sak där. Så vi ser vad det är för någonting nu. Mald trollkonstört. Mald trollkonstört. Jaha, men vad kul för dig då. Så hon vill också ha en docka alltså. En brun jävla docka. Vänta, jag ska stoppa ut den vita dockan i rumpan och så får du en sandbrun.
Nej, fan, jag går vidare vägen lite dock. Ja, just det. Jag måste springa. Det går ju skittrögt. Jag älskar att bada. Men när jag sticker ner tårna i vatten börjar jag darra som en skattsippa. Kul för dig då. Jag bryr mig inte. Kan jag outrunna henne? Nu ska vi se. Alltså det här är så mycket minnen tillbaka när man var riktigt liten alltså. Seriöst. Nu ska vi se. Har hon fastnat ner? Ja, ah, yes! Jag slipper hem det. Vänta, hoppas den inte spanar till mig. Okay. Fräsig sprallighetsdekokt. Fräsig sprallighetsdekokt. Vad fan är det? Vad fan är det? Fräsig sprallighetsdekokt. Så du också har förbannad jävla docka. Åh, oh, shit. Helvete. Jaha, men jag springer in igen. Jag vet inte vart jag hamnar någonstans. Vad är det här för något? Men, gå mot den. Magiskt fungipulver. Fungipulver? Alltså, funkipulver. Blond och pötar. Mitt rymdpaddetåten har försnillats av nibblingarna. Ja, vad ska man säga? Seriöst. Vad är det där för något? Är hennes docka sig? Vindlingstoten. Nu kan jag bli av med henne. Vänta, men vad fan? Tack, Gubbi. Nu slipper jag gå vilse hela tiden. Vindlingstoten. Men! Vindlingstoten. Gav inte jag det henne till? Men! Jaha. Nu fick jag en bonus. Kanske buggade upp sig. Åh, det är så irriterande. Du har kokat en supergod brygg. Men utan härliga bubblor vägrar till och med koltrollen att dricka den. Okej, vilka fan är koltrollen? Kopp. Freeze, police! Kopp. Var kommer den förbannade fågeln upp hela tiden? Men, kameran är helt fucked up. Den är musik... Alltså seriöst, skulle jag spela den om när jag var liten skulle jag bli helt... Outfreakad liksom. Helt... Seriöst, den musiken är helt jävla creepy. Åh, de nedrans nibblingarna har fått min mat att smaka sumpig brunsvamp. Hade jag bara lite ljummelpulver skulle det lösa sig. Men jag vet inte vad jag ska veta. Malt, trollfräsig, sprallighet, magiskt fungipulver. Ljummelpulver. Hur i alla ljummelpulver. Folks namn kan det vara så svårt att hitta lite ljummelpulver. Inte fan jag, ni heter efter dig själv det här. Min hammare har rasat i... Ljummi, jag blir tokig. Jag skulle just göra ljummeljuice, nu har jag inga färska knörter. Knötter. Det är bara mer komiskt varje sekund alltså. Ska du ha någon svart flaska? Tog inte upp någon? Nej, det gjorde jag inte. Skit inte. Nu ska vi se. Spring hon efter mig nu. Är jag tyst med jävla fucking Justin Bieber eller? Nu ska vi se. Vad fan var det eller? Prutti. Ja, det är min favorit. Kan man inte ha honom som husdjur? Vänta lite. Nej. Shit, jag skulle hellre ha med honom istället som prutti här. Mycket coolare. Nu ska vi se. Fan. Vart är jag ska gå nu då? Vänta, ska vi se. Jag testar att gå upp hit. Koltrollen är ett hemlighetsfullt folkslag. Det bor i djupa gruvor. Vilka djupa gruvor? Men får jag trycka på den igen nu? Jag är så törstig. Jaha, ni har inte läsa skiten. Törstig. Jag går ingenstans innan jag fått lite ljummeljuice i magen.
Ja, det är inte riktigt det man förväntar sig utan en stor... Ja, så talar fyrklärarna, eller treklärarna, vad är det? Ja, det är inte riktigt det man förväntar sig utan ett stort jävla troll, men ja. Åh, kolla, en stor troll, han kommer döda mig! Ja, jag måste ha lite... Vad det nu var för något jag kommer inte ihåg. Fummelpulver. Fan. Nej, nej. Snacka med den lilla ungen också. Läcker och snart svämmar hela huset över. Lika säkert som en domdefise. Domdefise? Ja, det var ett bra exempel. Åh gud, bra exempel. Nu ska vi se, prata. Han pratar också, asen. Fjärt. Ja, nej. Men sluta nu. Men ge dig. Springa väl hit nu alltså, vad fan. Ah, jag kommer ut nu, awesome. Oh, allt är pest och pina. Sen min sköld försvann vågar jag mig knappt ut. Ah, där är den. Förtrollat ljummelpulver. Förtrollat ljummelpulver. Ljummelpulver. Äntligen så försvinner hon från min bak. Men jävla mygga var det. Vänta lite. Men vad drömmer om de illvilliga nibblingarna gör mig galen? Om jag bara hade lite andevatten skulle de säkert försvinna. Håll dig undan för nibblingarna. Bort från... Måste det alltid komma någon bakom hela tiden? Ge er! Vänta, fjärta dem. Men man hinner inte läsa någonting. Fan. Alltså seriöst. Det blir mer komiskt nu när man spelar det som är äldre. Så, ja nej men jag tror faktiskt att jag stannar här. Jag tror jag väntar tills jag ser om jag kan spara. Kan man inte spara? Vad fan? Kan man inte spara? Vad i helvete? Vad? Skit. Skitspel. Nej. Jag vet inte, finns det någon sån här save points? Fan. Jag har letat som en magihungrig dund efter mig. Det verkar ha gått upp i röd. Jag har letat. Kom som en dunder ollo. Här, ta den. Tänk om nibblingarna tar mig. Håll dig undan för nibblingarna. Men, kan jag springa? Så. Ska se, ska jag upp här nu? Ja, kan jag bli den? Tänk om nibblingarna tar mig. Det skiter jag fullständigt. Man får rapa den om jag. Nu ska vi se. Ja, nu kommer en liten sån här grotta. Men jag... Kan man inte spara? Det står ladda spel. Men det går inte spara skiten. Finns någon speciell spars... Sak eller vad är det här? Ja. Men om inte annat så får jag gå tillbaka till samma plats igen. Ja, det var allt för mig den här gången. Om ni inte har subscribet så gör det nu. För att inte missa mer sån här awesome äventyr. Nej, det är inte. Ja, nej men ja. Det var allt för mig. Du är awesome. Ha det bra!